Vi vill gärna välkomna upp på scen Henri de Sauvage. Välkommen Arlas VD. Hej, hej. Jag ställer dig emellan oss som gjorde sist. Ja. Välkommen. Trevligt att se dig igen. Tack. Det var utmärkt. Wow. Ja. Vi har fått... Ja, vilken show. Ja. Och vilken kunskap. Ja, du har smakat lika mycket som vi har. Visst, har det varit roligt? Ja, det var vilken otroligt. Dag. Ja. Ja, du har ätit alla rätterna. Ja, det är härligt, härligt. Ja, man kan säga, alltså, du är VD för Arla. Ja. Och Arla har ju varit en av initiativtagarna när den här årets kom. Mer än 30 år sedan. Ja, 32 va? Ja. Ja. Varför tar ni på er axlarna i denna stora tävling? För det är en stor kostnad och det kräver ju ganska mycket manstimmar. Vad får ni ut av det? Ja, vi har en vision att vi vill skapa den framtiden i matbranschen med att bli Sveriges matinspiratör för hela Sverige. Och det faktiskt börjar här. Och kanske nu är det två gånger. Det båda att vi börjar här för att det börjar i proffskanalen. Många trenderna börjar här. Men också jag är jättestolt att vi är tillbaka i Göteborg. För att det händer också rätt mycket här i Göteborg i matbranschen. Så jag tror det är jätteviktigt. Men mat och inspiration är det mest viktigaste för Arla. Ja, helst av allt. Vi måste verkligen sprida ut det som du säger, hela landet så att vi får Malmö, vi är i Göteborg, vi åker upp till Norrland. Ja, men också att börja på den proffskanalen och sen tar vi många idéer, inte bara till konsumenterna men också till exempel till den offentliga sektorn. Att vi inspirerar de kockarna som jobbar i förskolor eller äldrehem. Att de också lägger mat på en smakfullt men också hälsosamt sätt. Och framförallt känner sig medbjudna till den här miljön, till den här typen absolut. Av seminarium. Så. Och när vi lyckas med det, när vi får hit dem och de tycker inte konstigt och de blir inspirerade, det lilla det ju då vi har kommit hit. Ja. Men att jobba med matinspiration, det är en av allas prioriterade strategier. Ja, absolut. Varför är det så? Ja, det finns en hälsoaspekt i det. Vi tror vi kan inte bara bli leverantör av produkterna. Vi måste också ta vårt ansvar. Och det heter i vårt värdering heter det good growth, så bra tillväxt. Och där har vi sagt vi vill också ta ansvar för Sveriges befolkning. Att alla äter en hälsosamt mat. Och att vi inte bara äter färdigläkt mat eller frist mat, men att vi inspirerar människor med sunda matvanor och bidrar till folks nöje och hälsa. Mm. Ja, det är intressant. Arla är också en av världens största mejeriproducenter och vi har ju då haft ett otroligt intresse för ekologisk mat de sista åren och ni har ju varit delaktiga till att se till att sortimentet kommit ut. Så hur jobbar ni vidare med det? Vad är vi på väg i detta? Kan du säga lite om framtiden? Ja, alltså vi har sett en enormt utveckling inom ekologi och hälsa, speciellt i Sverige men också nu i andra länderna i Europa. Och det betyder mest att vi har lyckats, tror jag, att ta det från en nischprodukt till någonting som blir mer, vad säger man, mainstream, mer vanligt att använda det. Största utmaning nu är att vi får den typ av produkterna i många andra olika kategorier. Inte bara i färskvaror men också i smör eller i ost eller i cooking-produkterna. Och då är vi på rätt spår, inte bara i Sverige men också i andra länderna i Europa. Ja, Arne, du har ju ätit det är hundratal rätter nästan, det känns som. Och det är bara typ 3 timmar kvar till banketten. Precis. Ja, banketten ska jag inte äta så mycket, tror jag. Men det var jag är inte helt säker, men jag tror det var godare än banketten. Det var jätteimponerande. Fantastiskt nog. Råvarorna är fina, kockarna är jätteduktiga. Det har verkligen varit en väldigt lyckad dag rakt igenom som man ska titta på. Ja. Men är det också inte fantastiskt när man går 30 år tillbaka? Det var Sverige kanske en land som var inte känt för deras matkultur. Mm. Och nu har vi till exempel Tommy som vann guld på EM och brons på VM, tyvärr brons. Men Ändå, åtta stycken som gör en fantastisk insats. Och
människor från hela världen kommer till Sverige att äta här och få inspiration. Ja, härligt. Är det någonting man kan bli stolt över när man jobbar i den branschen? Mycket. Definitivt, definitivt. Nu ser vi fram emot prisutdelningen alldeles strax. Då håller vi tummarna för hela gänget, se vad som händer. Juryn har ju redan... Vi måste lämna dig, du måste lämna dina poäng. Ja. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Jag kan ta den, tack.